Tjena alla glada, Linus här från Let's Fish Movies. Det här är avsnitt 1 av 5 av Linus Fisk och en följare. Och vi befinner oss på Engströms bil här i Västervik. Och den här serien är ett samarbete med Engströms bil. Så att nu tycker jag att vi drar och hämtar nyckeln så att vi kan röra oss mot Skåne. God morgon! Då är vi äntligen framme i de skånska skogarna. Jag åkte vid 4:15 i morse och nu är jag äntligen här. Tillsammans med vilka då? Ja, med Peter Ujvarg och Anders Ujvarg. Och vi är då i team Hukberg Ujvarg. Jajamän, så idag ska vi fiska lite gädda. En helt ny sjö för er också. Yes. Så att vi får se vad som händer. Men häng på vet jag, så drar vi ner till båten. Let's fish! Då är vi igång. Jag startar med en Westin Swim. Peter startar med en tailbete och Anders med en jig. Så att vi börjar med tre olika beten och se om det är något som är bättre än det andra. Får vi se. Där satt första. Fan vad roligt. En liten snipa. Eller? Såg så ut när han hoppade, men... Du får ta hår på den eller då? Ja, han går djupt i alla fall. Nu är han liten. Ja, där ska vi ha en fiskebåt i alla fall. Ja. Så. Snyggt! Äntligen, kan jag säga. Vi har varit fiskat i 10 minuter kanske. I en helt ny sjö, så det är roligt. Ja. Ska vi kroka av den här så får ni se den alldeles strax. Sådär då, första fisken i båten. En 77a. Tog väl 10 minuter max. Så det är roligt. Finns hopp om det idag alltså. På en Westin Swim. Ska han få simma hem. Nu har vi fiskat en stund, inte haft mer än den där 70-fisken efter några minuter bara. Men vi kämpar på. Hoppas att vinden ökar lite, det är helt spegelblankt på sjön just nu. Och sol, så det är inte bästa förutsättningarna. Men jag tror att vi hittar dem snart. Vad händer då? Ja, men nu känns det som det är fisk på kroken faktiskt. Vi har varit några timmar utan fisk. Ja, det känns riktigt bra. Om det är fisk med eller om det bara råkar vara något motstånd. Bättre eller? Nej. Är det hovning eller? Eller risk för att jag skrämmer om jag tar ner hoven? Ja, det är som Linus. Jag kan med Linus få lite större. Här Peter. Härligt! Ja, så skönt. Ja, då ska vi se på sjömonstret här. Klättra upp. Liten men naggande god. Det är ju trevligt att folk säger att storleken inte har någon betydelse. Då kan vi glädjas även åt detta. Men vi låter han simma tillbaka direkt här. Eller henne. Sådär ja, hej med dig. Vad händer Peter? Ja, nu får vi ge en annan skogssjö chansen. Det har varit ganska trögt här. Två gäddor upp. Lite besvikelse. Vi hade hoppats på lite bättre fiske. Förutsättningarna har blivit betydligt bättre med vind och lite moln. Men det hjälper inte oss. Så att över till nästa skogssjö. Så där, då har vi bytt sjö och ska käka lite mat innan vi drar ut. Det har ju vädret har ändrats lite. Det har faktiskt kommit lite regn, en snabbis.
Men det blir lite hamburgare till lunch och sen hoppas att vi drar lite fisk när vi kommer ut. Ja, men det ska vi nog lyckas fånga. Det tror jag. Ja. Hoppas det. Det ser lovande ut. Det ser ut att vara en bra eller rolig sjö. Ja, det kommer bli spännande. Det kommer ju ge utdelning, det är jag säker på. Det är en grundsjö. Det var en grundsjö, eller hur? Jajamän. Jajamän. Inte djup alls. 2 meter på djupaste typ. Ja. Så att vi är helt annorlunda fisken nu. Men det blir nog bra. Grisvarning på gång. Jag ville ha det. Ja, han tog, ja, han tog den ordentligt. Hoppas alltså. Det är ju den sizen. Snip sizen. En loppa på den. Oh, jävlar, jag hoppade fisk också. Snyggt. Men, ja, det känns skönt. Gå tillbaka lite kvickt här. Häng med dig. Oh. Tack, Peter. Det var bara precis utanför stenarna. Smällde på ganska omgående. Ja. Lite bättre än de andra två jag gjort här. Är det hårv eller? Det vet jag inte. Nej. Nej. Oh! Så dålig var han inte väl? Då ska denna dagens längsta faktiskt få gå tillbaka. Får vi se på magen på den? Räcker på magen. Hej. Snyggt. Lite gul på undersidan. Riktigt lång och smal. Jajamän. Men alla räknas. Så är det. Varsågod, simma hem. Även någon som släpper. Ja, det var bra. Ja, det var gött. Ja, då är vi här i skånska skogarna. I Skånes gröna hjärta, Östergöinge kommun. Där vårt sportfiskelag håller till, Buktbajuivari. Vi har tävlingsfiskat nu i 3 år. Och de flesta tävlingarna är då i Blekinge skärgård. Annars så fiskar vi ganska mycket i småsjöar runt omkring i Östergöinge kommun då. Eller i närheten där. Detta är en av sjöarna som vi har börjat fiska i år. En grundsjö. Lite rolig sjö. Har ganska mycket gädda i förhållande till storlek, så att det är skoj. Men har vi provat en annan sjö innan idag som ni vet, utan något gott resultat, men så är det. Sometimes you find them, sometimes don't liksom. Vi har en å som rinner rätt genom kommunen, Helgå, där vi började vår fiskekarriär. Då var det ganska mycket dragrodd med beten släpandes efter båten, och med tiden har det utvecklats till spinnfiske. Och där är vi fast för där, just nu i alla fall. Däremellan har vi hunnit med vertikalfiske, isfiske i alla dess former, och ja, varje fiskesätt har sin tjusning. Men det kräver ju också sin specifika utrustning, och det känns tryggt att hålla sig till en typ av fiske just nu i alla fall. Annars kan det lätt springa iväg i pengar, känner jag. Det roliga med gäddfiske tycker jag är just hugget och utmaningen att försöka lista ut vad det som gäller för dagen. Och sen, men just det här när det smäller på, adrenalinpåslaget där. Och ja, det är nästan så att påslaget varar längre när man inte får upp fisken. Nej! Den klev av! Det där var en bättre fisk. Han låg red. Han smakade kanske. Ja, jag vet. Det var lite spurt. Ja. Helvete, det var ju dagen. Du kan få... Ja. Nej,
den är inte stor. Nu är Anders på väg att få fisk, eller är det någonting som inte stämmer? Det kan man kliva av snart. Ja, det kan man kliva av alla dagar i veckan. Jag ska gärna hjälpa dig hårdare om det är 5 cm lång bara. Varför det är... Oh, den håller sig djupt! Fan, den är ju fin! Åh, fan, Anders! Det är inte säkert! Vad hände, Anders? Jo då, den klev på till slut. Äntligen! Hur lång var den? Den var 91 cm. Ja, äntligen. Låter vi den gå tillbaka. Yes! Fan, så bra. Jag har satt min tredje för dagen. Det har gått ett tag nu tyvärr. Jag vet inte om det behövs. Du får välja, Linus. Jag ska se han sitter i kro... Nej, det är lugnt. Jag kan ta den. Han satt ganska bra, tror jag. Och inte så stor. En 84 smäller på precis efter Anders 91. Så att, ja, roligt. Tror att det kanske är ljuset. Börjar skymma lite och så smackar det på. Den ska få simma tillbaka. Vad roligt. Snyggt! Vad fint var det? Åttiofemma. Fisk nummer 10 i båten också. Yes! Amen! Då är det slut för idag. Sjukt roligt att ha haft. Ja. Tack för att jag fick komma. Tack för att du kom. Ja. 10 gäddor upp i båten. Sjukt mycket fisk missade. Och speciellt nu på slutet när Anders var sjukt het faktiskt. Mm. Tack Linus för att du tar med oss i båten, tänkte jag säga. Men det var faktiskt vi som tog med dig. Det är sant. Men vi är ju följare. Och ja. Jag har förstått att detta är ett koncept där du ska följa med andra följare ut och fiska. Precis. Då vill vi skicka med en liten utmaning till er nästa gång. Ja. Det är från vår lokala betestillverkare då, Shark Shad Lures. Yes. Så jag har 4 handgjorda bete. Ja. Hoppas att ni får fisk på dem, så lycka till och tusen tack Linus. Det får tack vi. Då den nästa följare jag kör med, då ska vi lyckas dra fisk på de här. Sjukt roligt att ni ger oss en utmaning. Mm. Har ni gillat konceptet så en tumme upp tack. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa film. Let's fish! Let's fish!